Ja, till med debuten är avklarad. Var du nervös innan match? Ja, det var jag lite grann. Men det släppte ganska fort. Så fort man kom ut där och hörde Kenta sjunga, då släppte det mesta. Ja, det är så. Mm. Ja. Och hur går tankarna där i början? Du får ju ingenting att göra första minuterna. Nej, man kände, de fick ändå ganska bra tryck på oss första 1-2 minuterna. Mm. Men ingen boll kom in i straffområdet. Mm. Och jag kände väl, fan, låt mig få känna bollen i alla fall. Men det var okej. Okay. Ja. Måste ju förklara den här friläggsräddningen i slutet på första halvlek. Den är ju vansinnigt. Ja, det var skönt att få rädda en boll i alla fall. Nej, men vänta utan bara. Han hade mycket tid och jag hade mycket tid. Så det var skönt att gå in med 1-0 i paus. Jävligt synd att vi ger dem initiativ i andra halvlek bara och får göra 2 mål. Kommunikation med backlinjen, funkar det någonting i det här ljudet? Det är svårt såklart. Man får ju lära känna varandra allt eftersom. Vi kör ju på träningarna och vi gnuggar och vi försöker. Jag försöker skrika och de försöker skrika på mig. Och sen är det första matchen de har mig bakom sig på väldigt länge. Så det är ju nytt såklart. Men jag tyckte det funkade bra. Mm. De har ju tyvärr en Kennedy-typ där, Kristoffer Andersson, som prickar ribban i första och sen sätter en frispark och Kennedy-mål sen. Men vad säger du om de 2 målen som går in? Ja, först frisparken. Det är en bra frispark såklart. Jävligt tråkigt. Ja, jag tycker för det första att frisparken är jävligt billig. Det håller jag med om. Jag kan inte fatta, men han gjorde lite andra konstiga domslut också under matchen. Så, och andra målet tar olyckligt på Solheims rygg. Mm. Så jag blir ställd av den. Fan, det räckte inte mina 200 centimeter plus armar och förronåren. Jag hade gärna tagit den. Ja. Ja, och valt till matchens lirare på riktigt den här gången. Mm. Helt rätt. Ja, det var kul. Mm. Ja, men det var en riktigt skön debut ändå. Mm. Ja, det var. Ja, alltså det viktigaste var att vi fick med oss. Helst hade vi väl vunnit, men vi förlorade inte den här matchen. Nej. Och det kanske vi hade gjort för 2-3 veckor sedan. Då kanske vi hade torskat den här matchen. Men nu vi blir starkare som grupp och nu har vi brutit en negativ trend i alla fall. Nu går vi för 3 poäng på torsdag istället. Mm.